Har du tänkt på Jörgen? Att det är en jävla tur att du heter Berggren och inte har något soldatnamn. Som Lustig till exempel. Det hade varit roligt, ja. Ja, Putslustig. Putslustig. Här har vi lite av våra produkter som vi använder när vi gör våra bilar. Det finns lika många produkter som det finns åsikter i princip. Vi tycker om Aquaios produkter. Det finns andra produkter, men dessa är lättarbetat och det blir snabbt ett resultat när man vill iväg till en bilträff eller en sommardag. Bilshampoo med vax. Bygger på glansen, gör det snyggt, trevligt, snabbt, utan massa jobb. Tvätthandske är ett måste. Aldrig en skumgummitvätt. Detta är klart det bästa. Den tar vara på smutsen, lyfter bort den och repar mindre. Lera är ju för att lyfta bort salt, föroreningar, kära, allt möjligt. En gång som har gjort vidare, inte varje dag, inte varje gång. Här har vi en rubbing, proffsprodukt och en konsumentprodukt. Vi kör den med maskin. Det går att använda utan, men det är ett väldigt mycket mer jobb. Polish, efter kör man en polish för att få upp glansen. Får det ta också repor lite grann. Efter det kör vi en ren vaxprodukt som gör det tåligt och snyggt. Och sen fyller vi på vax eller glansen genom att ha ett snabbvax. Antingen lägga den här produkten eller bara lägga snabbvax efter varje tvätt. Så egentligen är det detta här och tvättsteget som vi gör på sommarbilen där vi inte har en sån skitig lack. Så när man har gjort det här tunga arbetet så kan man bara tvätta rätt och köra vaxen. Så är man nöjd och glad. Lite kort om spannar och när du tvättar bilen. Köp en spann. Det behöver inte vara en sån här dyr spann med ett märke på. Det finns billigare på andra ställen. Det viktiga är egentligen att du har ett galler i botten. Gallret gör att du får ner allt skräp i botten. Men inte på din tvätthandske. Vilket gör att du slipper väldigt mycket repor. När du tvättar bilen tre gånger i veckan under sommaren. Så det är väldigt viktigt. Galler i botten, det är perfekt. Här sitter då mängder med asfaltfläckar, föroreningar som vi ska ta bort med lera alldeles strax. Här har vi en grön metallic XF som är en bruksbil. Körs varje dag, 10 000 mil på mätaren med massor med tvättrepor. Och vad vi börjar med är att vi tar lera och tar bort alla föroreningar i lacken. På så vis så har vi en bättre yta att polera sen. För du kan inte polera bort all kära och föroreningarna i lacken. Vad är det du har i spruta? Ja, det är ju inte en vätska som gör att leran glider över lacken. Och här, du repar ingenting med leran, du bara lyfter upp allt skräp som finns i lacken. Det kan vara kära och allt möjligt. Nu först kan man gå på med en rubbing och ta bort repor. Sen här bredvid har vi en sommarbil som är polerad för mycket enligt vissa. Så här lägger vi bara på en lackskydd eller ett vax bara. Så här har vi inga leror alls, men vi har varit från början när den kom hit, men inte nu längre. Så nu är den ju vio i botten. Och då underhåller vi bara den med ett flytande vax efter en tvätt på sommaren och inget annat. Lättskött ordning, här är det tunga arbetet kvar. Här är det betydligt enklare. Vi ska ta på dörren här. Här är alltid störst problem på alla bilar. För här är det ju mycket kära och det hörs ju också hur det griper hela tiden.
Här är ju en bilack som har gått många tusen mil i salt och snö och så va. Det är produkten av leran på en bil. Så det är den bästa starten från bilen. Bort med allt via lera och sen så börjar man det riktiga jobbet. Nu har vi tagit leran, gjort klart det. Nu ska vi börja och köra en rubbing för att få bort reporna. Nu tar vi bort reporna och sen bygger vi på glansen lite senare. Ja, nu kör vi ju en relativt låg hastighet för att liksom jobba oss förbi reporna va. Och sen kan vi öka farten när vi kommer till vaxdelen. Med en sån här bil med så pass mycket väck i motorhuven som vi har, att då kör vi en stor maskin på de plana ytorna. Sen går vi över till en mindre maskin när vi kör väcken här, så att inte vi förstör kanterna, väcken som finns överallt. Så det är viktigt, för står vi och bygger på kanten här så kommer vi troligtvis att förstöra lacken efter en stund. Nu är detta en oscillerande maskin. Den är förlåtande, den är perfekt nybörjarmaskin. Tar lite längre tid, men vi har ingen brådska sånt. Det är viktigt att man lägger på ett medel på lärmaskinen och att man trycker ut i hela kudden så att inte padsen har ytor som inte har polängsmedel på eller polish. Så lägg ut det så mycket man kan på det, så att dels så kommer det inte bli så mycket spill heller när man startar den. Nu ska vi köra de mindre ytorna och där det finns mycket väck. Ska vi prata tidsåtgång så 3-4 timmar minst bara för motorhuven om vi jobbar på. Och då är den ju tvättad och leran är klar och då pratar bara en polering. Då börjar vi bli nöjda. Gå på det, titta på det, köra med nytt ljus och se var vi är och sen efter en stund så kommer vi vara nöjda och glada. Här är den polerade ytan som vi har använt oss av i morse. Och här har vi då lacken, hur den ser ut när vi startar vid 8 i morse. Fullt med repor, fullt med föreningar. Jaha, nu har vi kommit in i nästa garage med lite äldre bilar och inga bruksbilar. Här gäller det att vara försiktig. Vilken lack är det på bilen? Är det originallack? Cellulosalack? Eller är det omlackerat? Det är omlackerat i det här fallet, men det är fortfarande rätt många år sedan. Här kör vi lera för att få bort små föroreningar i lacken, inte alls som bruksbilen, men vi vill ändå börja från rätt nivå och sen kommer vi att polera upp denna lite enklare, inte med rubbing, för vi tycker att den är så pass bra i ingången. Men det avgör ju, man besiktar av bilen, tittar på den och gör en bedömning och vi tycker lera och en polish räcker för den här bilen. Så det börjar vi med, precis som på den förra bilen. Mest utsatta lägena. Och här känner man direkt att här finns väldigt lite smuts i lacken. Det är också en ren sommarbil och går väldigt lite. Här är rätt mycket. Där är det. Och det är typiskt tvättrepor. När man tvättar bilen fram och tillbaka så får man repor på dessa ställena.